Vill inte släppa fram oss men de är tvungna. Det är inte svårt att fatta, vi är trötta på att tugga, trötta på att hungra. Vi lever ut våra drömmar för hela Europa. Mot alla odds, övertygar att det finns mer att hämta. Fortsätt att kämpa mot alla odds. Fortsätt att längta, fortsätt att sträva. Vägrar att tämjas mot alla odds. Vi fyller själar med stolthet och hjärta med trots. Säg vad? Mot alla odds. Mot alla odds.